Hallå ja, och välkomna. En riktigt krispig dag här idag i Stubbelycke. Några minusgrader. Vi har precis fått hem Gula Faran från Växjö här nu. Vi hade ett väldigt lyckat event där uppe med Toyota. Det var väl 200 personer på besök. Men tjena! Fint, själva ni första. Det blev en riktigt härlig lördag på Toyota i Växjö. Det kom väldigt, väldigt mycket mer folk än vad jag hade hoppats på. Eller trott på. Vi gav bort lite gratisprylar. Det bjöds på korv med bröd. Rallysimulatorn skötte Robin med bravur. Och det var väldigt många som var där och körde. Ja, det trillade in folk lite hela tiden under dagen. Åldrarna varierade stort. Allt från små kids till äldre herrar och damer. En sån jäkla rolig dag. Tusen tack alla som kom och gjorde den här lördagen till vad det blev. Och det var några stycken som köpte lite bilar också dessutom. Så väldigt lyckad dag för alla parter. Nu ska bilen in i garaget och vi ska se över den nu i vinter. Lite små grejer som ska fixas och så här. Och så ska vi prata om säsongen som har varit och säsongen som komma skall. Vad är det som händer egentligen 2024? Då sätter vi igång. Jag tänkte att jag hade nyckeln på mig. Jag undrar många gånger ni har fått se egentligen när vi lastar av och lastar på bilen denna säsongen. Det är en sån grej som hör till i varenda film. Det är så. Nu har vi nästan plats att lasta av bilen på uppfarten. Nu när allting är borta. För vi var ju uppe och körde upp HMA 995. Den här legendariska karossen nu. Den stod här på uppfarten alldeles för länge. 2 år för länge, men nu äntligen är det uppe på Simon igen, så nu ska vi bara få upp lite pengar till att bygga ihop den bilen med, så har vi en reservbil, en riktigt, riktigt bra reservbil faktiskt. Så. Men jag undrar om inte detta är årets sista avlastningsvideo. Nu har ju bilen stått ett tag då och ganska kallt ute, så då använder vi ju vår projekta Jumpstart här. Den som är så jäkla fiffig och effektiv. Lägg in spännbanden i lådan för första gången med det. Gör det. Ja. Bara att starta. Bara att starta. Stiften må är väl rätt så hårda nu, men va? Ja. Nej, börja om. Va? Kör om igen. Pumpa mer. Kanske är sura nu. Kör igen, vi måste komma igång. Men det är ju, den är, ja. Det gick. Oj, frusen är han. Ja, den här ska vi också hitta på lite grejer med vinter, va? Ja. Det första blir... är väl lack nu? Ja, det första blir lack. Ja. Och det är på tiden, för att den är inte så vacker. Nej, det är inte det. Nej. Så lacken blir ju nu förhoppningsvis redan i år kanske. Sen ny motor vill ha med, va? Ja, jag vill ha lite mer effekt. Jag måste hitta lite tid. Så jag slipper komma 2 hela tiden. Mm. Bakom alla. Jag vill ju kunna vinna liksom lite mer. Jag håller med. Ja. Så att, men det är lite andra grejer som jag också ska göra då. Så att så kommer jag göra den lite snabbare till. Utöver motorn då ju. Så att, ja, lacken kommer göra 5 hästar ju. Ja. Minst. 2 sekunder per kilometer tror jag. Jag tror det. Ja, för han kommer glida så mycket lättare genom luften ju. Istället för den här sträva lacken. Ja. Eller färg. Ja, någon vecka senare kom sen Alexander och Bubbis och hämtade bilen och körde upp den till Valdemarsvik. Ja, det är ju där bak, det är lite bulor och på bakskärmarna. Bakan. Sen är det ganska fin i karossen så sett. Ja. Det är det. Jag tycker ju röd i alla fall.
Vilken färg tycker ni att Robin ska lacka bilen i? En röd 240, det är ju ändå svårslaget alltså. Det är ju det. Vilka jäkla hjältar alltså. Fy fasen. Den kommer bli otroligt grann sen när den är färdig. Det är jag helt hundra på. Sådär ja, då rullar grabbarna upp mot Valdemarsvik igen. Så väntar vi med spänning på resultatet. Nej, jag tror med det va. Vadå då? Ska du starta den nu då eller? Nej, jag bara undrar så det inte blir fördärvat hela vintern. Lite småfruset tar. Lite småfruset. Och mycket paket som packas här nu. In och andra julklappar så det inte blir utan. La la la. La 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 la. Men sådär ja. 2024. Nej. 2023. Börjar lida mot sitt slut och vilken fantastisk rallysäsong vi har haft. Alltså man får väl se detta lite som ett genomslagsår om man ska säga. Jag har ju alltid vetat ändå, alltså inom mig har jag vetat att jag är en hyfsad rallychaufför. Men varenda gång har det alltid varit något strul med bilen. Det har varit otroligt många olika kartläsare som har varit med och inblandade i allt. Så det har liksom aldrig varit någon kontinuitet i någonting. Förra året blev ju ingen körning alls. En och en halv tävling kan man säga. Två minirallen liksom. Denna säsongen tänkte vi satsa lite hårdare. Och det gjorde vi, absolut. Vi har visat att vi har ganska bra fart, liksom hyfsad fart i gamla Bettan. I en gammal 240. Och det har varit väldigt, väldigt kul att visa att 240 is still going strong om man säger så va. Gamla goa gula faran alltså. Fy fasen, det har ju blivit någon grej kring den här bilen. Jag vet inte varför egentligen. Det helt plötsligt börjar folk kalla den för gula faran. Jag har ingen aning varför. Jag tror att det var någon som kommenterade någon gång i någon video liksom. Sen vet inte, det bara spunnits vidare på den där gula faran liksom. Och nej, men jag tänkte vi skulle gå igenom säsongen helt enkelt och alla tävlingar vi har kört. Det har ju gått väldigt, väldigt bra faktiskt, ärligt talat, i alla tävlingar så sett. Sen själva resultatet, slutresultatet har inte varit superduper bra alltid. Men så vi börjar med Rally Anderslöv och efter 3,5 månad i Thailand så landade jag dagen innan Rally Anderslöv. Alltså jag ville ju dra ut på Thailandsäventyret så länge jag bara kunde. Så jag bara, nej, jag ska stanna så länge jag bara kan. Landade på Köpenhamns flygplats på fredagen. Blev upphämtad där av Stefan Kristensson då, Skåab. Jetlaggad deluxe och lite smått förvirrad. Så var det dags att hoppa in i gula faran då, som jag inte sett på flera månader. Transporten ut till första sträckan var bara 1 kilometer. Så jag hann ju knappt känna på bilen. Men konstigt nog så kändes allt naturligt direkt. Det var inga tveksamheter i körningen alls. Och efter 4 sträckor så ledde vi klassen med 30 sekunder. Detta var första gången jag hade Torbjörn med mig i teamet. Min nya ingenjör slash mentor. Och han förde mig noggrant på serviceuppehållet. Vi rusade fram mot klassseger och satte väldigt bra tider, även totalt. Och det var ju inga duvungar vi körde mot. Juniorvärldsmästarna PG Andersson och Tom Kristensson. Men på sträcka 5 så möttes vi av årets första missöde. Skjuten packbox i styrväxeln är lika med ingen servoverkan. Där och då trodde jag vi skulle bryta, men teamet bad mig bita ihop och göra så gott jag kunde. Vi hade ju trots allt en stor ledning i klassen, så kanske vi hade kunnat hålla undan. Men köra en bil byggd med servo utan servo är minsann inte lätt. Sista sträckan har vi nästan tappat hela ledningen. Men jag gav mig tusan på att detta ska banne mig gå. Och det gjorde det. Vi stod till sist som segrare i klassen i Rally Anderslöv 2023. 48 timmar tidigare åt jag papayasallad i Hua Hin.
Nu körde jag rally på leriga vägar i ett blåsigt sydvästskåne. Och vi lyckas vinna. Det är kontrast, det är det. Vi klarar detta i fortsättningen. Omgående så började ombyggnationen av Gula Faran för att förbättra bilens prestanda. Vi började med bakvagnen och gjorde stora förändringar på stötdämparnas setup. Inför silverratten, där stora delar av SM-eliten var på plats, var det en helt annan bil vi kom till start med. Dessvärre fick vi problem med bromsarna här och det förstörde vår dag lite grann. Men en tredje plats i det startfältet var vi ändå nöjda med. Tävlingen såg vi som ett test inför Sydsvenska rallyt, precis som många andra. Men innan Sydsvenskan så klämde vi faktiskt in en annan tävling. Hallå där och välkomna till Laholm. Det blev en spontan anmälan till SM-sprinten i Laholm. Även här var några av de absolut största namnen inom svensk rallysport på plats. I vår klass syntes Daniel Röisel, Melvin Bengtsson och Mattias Adielsson, för att nämna några. Vi öppnade riktigt starkt på de halländska vägarna och en tredje tid på SS1. 2,1 sekunder efter Adielsson. Men jag kände att jag hade mycket mer att ge. Detta har vi chans att ta. Helvetes vad såna är där du klippte där inne. Nu var det bra ladd på grejerna, Tim. Hur jävla var det bra. Helvete vad gott! Känslan efter SS2 var helt euforisk. Men jag blev lite för ivrig i körningen, vilket syns på filmerna. Jag ville för mycket helt enkelt. Körningen kändes väldigt bra och laddet var det inget fel på. Men det blev för mycket sladd så vi slutade på en femte plats till slut. Men i det motståndet så var det ju helt klart godkänt. Och nu så var det äntligen dags, det vi alla har väntat på. Första SM-tävlingen, Sydsvenska rallyt i Älmhult. Välkomna till South Swedish Rally. Fler förbättringar har gjorts på bilen och vi var mer förberedda än någonsin. Snabbast på shakedown på torsdagen, vilket bådade gott inför fortsättningen. Stabil inledning på första dagen och första sträcksegern i SM var ett faktum. Lördagen började vi med ytterligare en sträckseger och vi seglade upp i ledning. Otroligt häftig känsla. Det har ju hänt någonting väldigt dramatiskt i den här bilen. Har det? Nej. Du leder tävlingen. Du är snabbast där inne. Ja, det ser man. Otroligt häftig känsla. Ja, jag leder SM-tävling alltså. Det är galet. Men då geocatten gick sönder och jag var tvungen att använda kopplingen mer så fick vi även ett följdfel. Kopplingen började strula och vi fick stora missljud. Där och då trodde vi att det var uttrampningslagret så jag använde kopplingen så lite som det bara gick i fortsättningen. Då hände detta på SS5. Och vi tappade enormt med tid och hela ledningen var som bortblåst. Och nu låg vi istället på sjätte plats, 15 sekunder upp till ledning. Ja, vad tappar vi? 20, 30? Ja. Mycket av rallyt återstår dock, så detta var ingen omöjlig uppgift. Vi kör kapp bilen framför på kommande sträcka, men vi kör ändå in 4 sekunder på det där. På SS7 gör vi en riktig urladdning och kör in 11 sekunder på ledaren. Vilken sträcka alltså! Men så händer det som inte får hända. Återigen blir vi av med servostyrningen. Jag pallar, men vad fan är det vi ska göra då? Vad är det vi vill åstadkomma? Första tanken var då att vi ger upp. Det är för långt kvar av rallyt. Vi kommer bli förnedrade och tappa jättemycket. En topp 10-placering kanske vi kan klara. Men inte mer än så. Men vi ser att felet faktiskt går att åtgärda. Servoolja och det är inte styrväxeln, tack och lov. Så ganska lätt åtgärdat.
Så vi gör ett försök att ta oss till service. Jag biter ihop och kör lugnt och försiktigt. Fina och nätta rattrörelse. Och det verkar funka ganska bra faktiskt. Vi tappar bara 3/10 och rullar in mot service. Inne på service nu och om jag var imponerad och stolt över mig själv på den tidiga sträckan så är det ingenting mot sista nu. Nu kör vi utan servo och det är väl ungefär en sekund efter ledaren på den sträckan. Vill du springa upp och se till att det är free lane nu bara på vägen? Grabban gör en heroisk insats, servon fixas, men i sista sekund upptäckte vi att en infästning till bärarmen sitter löst. Skit med. De lyckas laga det. Men vi kommer för sent till TK ut med ynka 3 sekunder. 3 sekunder gör att vi får 10 sekunder i tidstillägg. Detta händer ju inte. Som om vi inte hade nog med bekymmer liksom. Nu får vi banne med vara nog. Ja, vi var inte glada i bilen ut där till kommande sträcka. Men vi bet ihop som vi brukar göra. Och tänkte att det är inte kört än. 50-10 sekunder snabbt. Ja, 57 skulle ha varit inne. Jo, men om allt funkar, då kör vi kapp om 10 då. Ja. Vi tar 5 sekunder på ledaren och leder rallyt återigen. Men så var det där med tidsstraffet. Så nu hade vi 2 sträckor på oss att köra in 6 sekunder. Och så får vi ett motorstopp. Igen. Nej. Segen försvann tyvärr och sista sträckan tänkte vi, nej nu jäkla, nu är det show, nu är det bara show. Nu ska den gamla goa Timpa-linen tillbaka. Det var faktiskt Stefan Ahl som sa det till mig, bara, nej Tim, nu jäkla får du fan showa lite. Alltså, nu har vi ingen chans att vinna så bara ta i och ha ett sånt satans ladd nu. Och det jäkla hade vi alltså. Åh, alltså där vid publikkurvan alltså när vi kom där. Man bara såg räcket komma närmare och närmare. Bara, aj, går det. Men det gick. Men det var fasen med inte mycket emellan. Det var, ja. Vilket ladd vi hade. Ja, vi tog målgång och det blev en 3:e plats i South Swedish Rally i den största klassen. Det får vi ändå vara väldigt, väldigt nöjda med. Nästa SM-deltävling, Skilling 500. Vi hade inte gjort så jättemycket förbättringar på bilen till den tävlingen utan vi var ju väldigt, väldigt nöjda med bilen som det var i Sydsvenska rallyt och det verkade ju funka väldigt bra. Men även denna tävling flög vi upp och ner som en jojo. Lite strul med en handbom som låg på, sinkade oss och vi låg på en 4:e plats efter första dagen. 3 sekunder upp till ledning. Problemet åtgärdades och nya tag på lördagen. Och utan problem så var vi snabbast på dagens första sträcka och vi seglade upp i ledning. Vi sa det att dammet blir ju en faktor idag men jag tänker att är det någon som kan utnyttja det så är det Timmy Lindgren som vågar kanske lite mer, det andra släpper lite och just eftersom snabbast på 4 sekunder här inne än så länge. På nästa sträcka, tävlingens absolut längsta, tänkte vi att nu lägger vi in en stöt. Och det gjorde vi. Vi var otroligt snabba enligt splittiderna. Men som så många andra så fick vi problem med dammet. Bakom. Vi tappade dock bara 5 sekunder mot värsta konkurrenten Victor Karlsson, men vi hade ju planer på att vara 5 sekunder snabbare. Jaja, skit i det. Nu rullar vi mot SS7 och en av mina absolut bästa sträckor under året som gick. Om jag får lov att skryta lite så var vi bara 4 sekunder efter Patrik Flodin i hans fyrhjulsdrivna Volkswagen Polo R5. Till höger 6, 80.
OS-sträcka. Vilket jävla ladd. Fy fan vad vi åker, det är fullt för fan hela tiden. Det är fullt hela tiden. Kom ni från Kalmar? Vi är fem dryga för det. Det går bra, pojkar. Det går väldigt, väldigt bra. Stabil insats och sträckseger på även SS8 och leder nu med 8 sekunder. Det känns väldigt tryggt på stabil. Jag går det bra. Men... Fan vad vi är glada idag. Återigen lite av med servo. Är det problem? Ja, ingen servo. Jag tappade den 1,5 kilometer in på sträckan. Ändå är ni snabbast. Ja. Det är ju ett återkommande bekymmer det här med servo. Ja, det är allt det är återkommande. Jag vet inte vad vi gör för fel. Det är någon uppe som inte tycker om oss, verkar det så. Vi utökar ledningen, men ingen service i sikte på ett bra tal nu. Både SS11 och SS12 ska avverkas utan servo. Nästan 2 mil specialsträcka. Vi gjorde verkligen allt vi kunde, men vi tappar nästan 20 sekunder. Ett nytt servofäste på servicen och vi kunde ta nya tag. Vi har gjort det förr och nu ska vi göra det igen. Vi ska banne mig ta tillbaka ledningen. Tar in 4,4 sekunder på korta sträcka 13. Så jag tappar 4 sekunder till Liljegren. Fan. Jag försöker, men det är kanske lite mer Volvo-väg där inne. Men han får se upp bakåt alltså, Liljegren åker fort nu. Ja, 4,3. 2 sträckor kvar att åka. Det är inte över än. Nej, verkligen inte. Ja, det verkar som att vi tar drygt 4 på Victor nu som leder. Så nu är vi bara 4,3 sekunder efter här ju. Alltså, det är så gött det är. Ytterligare 3 på SS14. Ja! Vilket jävla ladd! Så vi kör. För sista och avgörande sträckan har vi nu bara 1 sekund upp till Victor Karlsson. Alltså vilken spännande tävling detta är. Vi var enormt fokuserade inför start och det fanns bara en sak som gällde. Vinst. Men så brister något i styrningen på första lyftet och håller på att åka av. Men jag lyckas hålla bilen på vägen och försöker köra trots att något är helt galet med framvagn eller styrning. Jag känner på mig att tempot kommer räcka till seger. Det måste göra. Jag tänker inte vika ner mig nu. Första SM-segern är inte långt borta. Men då händer det. Kraschen många av er har sett nu. Rattstången brister och vill bli passagerare in i ett träd. Game over. Vi förlorade. Gula faran är skrot och detta är slutet för henne. Besvikelsen var enorm. Det kändes som ett stort svek mot teamet och alla er följare. Nu är rallysäsongen över, tänkte jag. Men det viktigaste var ju att vi klarade oss helskinnade. Jag och Stefan. Det kunde ju blivit mycket, mycket värre om detta hade hänt i en högre hastighet. Tack vare alla fantastiska följare så var gula faran på benen snabbare än jag någonsin hade trott. Första tanken var karossbyte, men Simon sa, nej, detta fixar jag. Och det gjorde han. Gula faran lever vidare. Men stressa ihop bilen till snapphållarallyt bara 2 månader bort tyckte inte teamchefen Stefan Kristensson på Skåb var ett bra alternativ. Så vi undersökte möjligheterna att köpa en riktigt potent Volvo 940 att tävla med under tiden. Patrik Flodins segerrika röda stridsvagn inhandlades till teamet och jag kände mig som hemma direkt. Väldigt olik 240 dock, men den gav upphov till en mer behaglig och mer odramatisk kör. Första tävlingen blev snapphanerallyt i Hässleholm. Tyvärr strulade tanken och soppapumparna för oss redan på SS1 och SS2. Så många år denna bilen gått problemfritt. Men så fort Timpalinen sätter sig i en bil så har den ju en tendens att börja strula. Så snapphanerallyt blev ingen succé och det blev ju en otroligt tråkig tävling med ett fruktansvärt
slut. Så jag tycker att vi pratar inte mer om det, utan vi går vidare. Nu så var vi äntligen tillbaka i Värmland igen. SM-finalen i Rally Arvika stod på tapeten. Detta rallymecka i Sverige. Tyvärr hann vi inte med något test innan tävlingen, men vi ställde om bilen så gott som vi gick och vad vi trodde på var rätt. Och rullade ut mot första sträckan utan att ha en aning om hur bilen skulle bete sig. Det visade sig inte vara allt för tokigt ändå. Sträcksegrar på både ettan och tvåan och ledning med 5 sekunder efter första dagen. Wow, vilken inledning alltså. Sträckseger på lördagens första sträcka också. Ja, det är bra. Det kändes så faktiskt. Det gick jättebra. Suveränt. Du, Adelsson var ju brutalt snabb, men Tim Liljegren är snabbare. Nej, det är det. Åtta tiondelar leder med 6,2 över Adelsson. Emil Karlsson på femte nu, så att just nu är SM-guldet i Göteborg. Vad är han före Emil på sträckan då? Liksom pratar bakåt syft. 14. Ja, du fattar. Ah, Tim, du gör det för jäkla bra. Snabbast på sträckan. Oj. Ja, vi hade en bra känsla faktiskt. Och, ja, vi är skitnöjda. Så alltså, vi gjorde allt enligt plan och det verkar funka. Du vet, Adelsson satt en kanon till dig och sa nu kommer guldrycket så här. Det är ingen när, men du är 8 tiondelar värre än Adelsson. Du är 14 före den snabbaste Volvo. Oj, ja, det har vi gjort jäkligt bra då ju. Ja, vi är skitnöjda. Ja, det ska ni vara. Bra Stefan också. Ja, riktigt bra. Fortsätt så här nu. Ja. Nej, fasen. All respekt, Sebbe. Gud! Woohoo! Ja, 8, 10, 0. 14 före snabbaste Volvo. Ja, det är ju fattat. Och så 940. Du vet, man ser, okay, det kanske är lite framljusdrift, lite fördel och så vidare. Men det verkar inte den där killen ha koll på. Och även på dagens andra och tredje. Samt fjärde. Ja. Fan vad gött. Den kändes bra. Det var några sena inbromsningar, ja. Men vi provade ju. Den kändes bra. Ja, det gjorde den. Det är 20 sekunder efter Liljegren som är snabbast med ytterligare 7 här inne. 7 sekunder? Ja. Men du säger, vad håller Liljegren på med? 6,9 före Adelsson. Över 10 före resten. Jag bara skakar. Och helt plötsligt leder han med 20 sekunder. Åh, du Tim Liljegren, vad fasiken håller du på med? Vad menar du? Bäst i klassen med 7 sekunder här inne. Ja, vi kände att det gick bra. Vi är skitnöjda med noterna. Och, ja, alltså 7 före Adelsson som var bäst innan. Ungefär 10 snabbare än resten i klassen. Ja, vi kan inte vara annat än sjukt jäkla nöjda. Nej, jag tror inte det faktiskt. Mycket bra jobbat. Tack Erik. Ja, den. De och bilen går väldigt bra. Herregud vad han åker nu. Och då tappar man ju hakan när Adelsson kommer in. Liksom ja. I förhållande till de andra som fightas med om medaljer och så. Oj då. Nej, men det är ju Flodin-utklassning som pågår här just nu. Ja, väldigt, väldigt kul att se efter all strul som Tim har haft med både tekniska bekymmer tidigare och sen den stygga avåkningen i Skillingaryd för några månader sedan. Men frågan är, när 240 är hel, vad väljer han? Ja, den kan nog bli lite svår tror jag. Ja, riktigt, riktigt starkt. Det hade varit kul att se Liljegren. Han har varit i ledningen i, är det typ 3 SM-tävlingar i rad, men inte lyckats knyta ihop det. Men idag kanske är dagen. Vilken otroligt bra känsla vi hade i bilen. Detta är min första säsong med en och samma kartläsare och det märks verkligen att jag och Stefan har blivit mer och mer sammansvetsade. Allt flyter på så otroligt fint utan moments eller kriser. Det ser otroligt tråkigt ut dock. Alltså folk skrev ju till mig och frågade, har ni problem med bilen eller vad händer liksom? Men sen förstod de, nej det kan de nog inte ha. När de såg tiderna. Och sen låter inte den bilen heller lika fränt som Gula Faran ärligt talat. Så spelar vi in lite också. Ljudet är ju ändå halva grejen. På SS8 i ledning med 20 sekunder före Adelsson. Så kör punktering. Det som gått så bra och stabilt förstördes på en sekund.
Helt klart ett misstag av mig. Och vi tappar hela ledningen. Framvagnen är helt krokig. Men vi har gjort det förr. Och vi ska försöka göra det igen. Vi ska ta tillbaka ledningen. Ingen service nu innan nästa sträcka och rulla ut mot SS9 Mangen. 1,6 mil värmländskt rallygodis. Den dåliga framvagnen är inget jag tänker på, utan sträckan flyter på helt enligt plan. Höger 4 minus 40, vänster 5. Höger 4 minus 40, vänster 5. 100. Höger 6, 60, grön i vänster 4 minus 80. Men kilometer kvar blir vi bromslösa. Vi glider in lite sakta mot mål. Vi tar in 3 sekunder på Arlison. Och vi går upp i ledning igen. Men båda bromsoken har börjat läcka bromsolja. Eller ja, rören på oken. Vi hade kanske kunnat strypa bak i kretsen, men jag vågar och vill inte köra med diffusa bromsar på den sista 2-milsträckan. Så vi väljer att avsluta med flaggan i topp. Än en gång ledde vi en SM-deltävling, men tekniska bekymmer sätter stopp för vår seger. Hur går det med gula faran? Ska du köra novemberskölden? Mina 2 absolut mest frekventa frågor jag har fått under detta året. Så vad passar då bättre än att göra premiärtävlingen i Sveriges största rallytävling år 2023? Novemberskölden i Nässjö. Alltså vilket enormt intresse det är kring denna tävlingen. Alltså både från förare och publik. 220 stycken på startlinjen i denna onotade klassiker. Många riktigt snabba rallyförare på plats. Så vi är ödmjuka inför uppgiften. Det var otroligt kul att se intresset kring bilen innan start. Säkert 500 personer var framme och tog en affisch, käkade korv och kollade in gula faran. Efter några timmar på serviceplatsen så var det dags att rulla ut mot första sträckan. Och gode tid var bara i 5 raka sträcksegrar. Totalseger med 31 sekunder. Klassseger med över 1 minut. Vilken comeback för gula faran. Det kunde inte gått bättre. Och klart man blev lite rörd efter målgången. Alltså det kändes verkligen som att vi vann tillsammans. Ni som kollar, ni som har hjälpt till och få upp bilen och fått den tillbaka till rallyskogen. Vi gjorde verkligen denna rallytävling tillsammans. Och det var så jäkla gött att vi vann med. Alltså det var, ja, det var så jäkla gött. Och det var inte konstigt att man blev lite rörd efter målgången. Alltså det var lite känsligt faktiskt. Det var så jäkla gött. Enormt tacksam för alla er som på något sätt har bidragit till att få ihop bilen igen. Alltså ni är guld värda. Och som jag sa i filmen, jag hoppas verkligen jag kan bjuda tillbaka till er på något sätt med bra ladd i skogen, härliga filmer på YouTube. Och utan er är jag absolut ingenting. Jag hoppas ni vet om det. Så där satte vi punkt för rallysäsongen 2023. Vilken tävling tycker ni att vi gjorde bäst? Jag själv är väl nog, alltså jag skulle säga, jag är nog fan mest stolt över Rally Anderslöv. Alltså det var bara så jäkla gött att bara komma hem efter 3,5 månader där som varit väldigt omdiskuterade. Eller ja, bland vissa människor som har tyckt att jag gjorde helt fel som åkte till Thailand. Att ja, du blir ingen rallyförare i Thailand, liksom, vad sysslar du med? Och så kom man hem. Och så presterar man så pass bra ändå som man gjorde. Det var lite sån liten knäpp på näsan till dem. Så jag skulle säga, alltså Anderslöv, på något sätt känns det som att det var den godaste segern. Men alltså, ska vi vara ärliga nu då, prestationsmässigt så Rally Arvika då, det sättet vi gjorde på i Arvika, alla de stabila körningarna, alltså alla sträcksegrar och allting, vi bara radade upp det. Så Rally Arvika i det motståndet, det är jag otroligt stolt över. Men jag tar med mig alltihop från hela säsongen. Jag är jättenöjd och stolt över hela säsongen, ärligt talat. Vilken sträcka är jag mest nöjd med? Ja, jag skulle nog säga SS7 i Skilling 500.
där vi var så fruktansvärt bra med totalt med. Så SS7, Skilling 500 med tvåfötten där, så jäklar vad det gick. Och vilken god sträcka det är, alltså, vilket flyt det var i den. Det var riktigt, riktigt rolig sträcka. Min bästa sträcka och den roligaste för året. Den skulle ju gått en gång till. Men den ströks då när Stugemo åkte av. Och tack och lov klarade de sig väldigt bra. Men sträckan ströks, så vi fick inte köra den igen. Och det var nog lika bra det. För jag var, alltså ärligt talat, jag var lite skraj inför den sträckan. För det går ju så otroligt fort där inne. Så jag tänkte det var... Nej, det var faktiskt skönt att den inte gick igen. Men antagligen hade nog gått ännu fortare andra vändan alltså. Så, vad händer? 2024 står för dörren. Hur ser mitt rallyår ut egentligen? Det är som så här att jag kommer, som det ser ut nu, att avstå vintertävlingarna i SM. Det handlar väl om flera aspekter, men främst skulle jag säga att det handlar om mitt välmående. Att jag mår så jäkla mycket bättre av att vara på andra sidan jorden i solen. En annan aspekt är ju att vinterdäck är extremt dyrt att köpa in. Jag har aldrig kört på vinter heller. Så jag vet inte riktigt om jag ens är konkurrenskraftig, om jag står mig bra. Och sen har jag frågat mig själv, liksom, vad är det värt? Vad är ett SM-guld värt egentligen? Vad är det värt för min karriär? Jag vill ju mer än så. Jag vill inte bara köra SM, jag vill ju ut i den vida världen. Behöver jag vinna SM-guld för att komma ut i vida världen? Indirekt, nej, det behöver jag inte. Behöver jag ett SM-guld för att enklare få med mig samarbetspartners och sponsorer på resan? Ja, troligen är det ju en fördel. Det är ju i alla fall inte en nackdel, så är det ju. Men jag har tagit det beslutet i samråd med teamet att jag och vi avstår vintertävlingarna och vi satsar på grustävlingarna istället. Och sen har jag ett mål att köra en fyrhjulsdriven rallybil, en tävling. Och det kommer hända under 2024, hoppas jag på i alla fall. Helst vill jag köra ännu fler tävlingar, för det är ju så här, det är ju nu eller aldrig det ska hända för mig. Om jag ska bli någonting inom rallysporten så är det liksom dags nu att ta tag i det. Jag hade ju många sabbatsår där jag inte körde, alltså 5-6 år där jag inte körde någonting. Så ja, så det är ju nu eller aldrig känns det som. Så vi kommer börja med en tävling i en fyrhjulsdriven bil nu till våren. Och förhoppningsvis så kommer det gå bra. Och förhoppningsvis ger det mer smak. Och vi kommer kunna köra mer. Men det är ju det här med ekonomin. Steget upp till en fyrhjulsdriven bil är ju enormt mycket större från när man kör tvåhjulsdrivet. Tvåhjulsdrivet är väldigt, väldigt dyrt i sig att köra på den nivån vi gör. Men upp i en fyrhjulsdriven bil, då snackar vi ju 3, 4, 5 gånger pengarna alltså. Ja, jag sträcker ut en hand till er följare eller till ja, någon av er. Ni kanske har ett företag och vill vara med och synas tillsammans med mig och med teamet. Vi når ut till 100,000-tals människor varje månad. Så vill ni vara med på den här resan så sträcker jag ut en hand till er. I så fall får ni jättegärna höra av er till mig på tim.liljegren@gmail.com. Så kan vi snacka vidare om ett eventuellt samarbete. Vi kan erbjuda ganska mycket ändå. Ni kan få en dekal på bilen. Liten som stor. Ni kan få vara med på event. Åka rallybil med mig. Ni kan hyra in mig för ett event. Att jag kommer dit med Gula Faran eller en annan rallybil. Vi snackar rally. Vi drar dit kunder. Vi kör lite simulator. Jag kan hålla någon föreläsning. Jag kan hålla förarkurser. Vi kan göra lite vad som helst då. Är ni som företagare intresserade får ni jättegärna höra av er. Så kanske vi kan få upp någonting riktigt, riktigt bra och ta min rallykarriär till nästa nivå. För det är som sagt nu eller aldrig lite känns som. Så fyrhjulsdrivet är ju absolut målet. Dock, jag kommer aldrig överge Volvo och Gula Faran utan det är ju ändå lite mitt signum. Så då kör vi Gula Faran på lokal nivå, lite mindre tävlingar kanske. Och sen kör vi fyrhjulsdrivet i större sammanhang och försöker slå oss in i rallyeliten på riktigt. Och försöker köra utomlands. Så är det med det. Drömmen är ju en Toyota Yaris Rally 2-bil. Och får man drömma helt fritt så är det ju rally-EM som hade varit en dröm. Så ja, vill ni vara med på resan, hör jättegärna av er. Och vill ni tittare och följare vara med och bidra, så kan ni gå in och handla kläder på timpab.se.
Jag sitter ju här i min jättefina jultröja som är ett måste nu i december. Med tomtens vintersläde på, som motiv. Sen så har vi såklart storsäljaren Yellow Danger 2.0. Och den här klassiska gula faran, originalhoodien, finns ju också. Skitfina julklappar. Och så har vi ju almanackan för 2024 som nu är släppt för 249 kronor på timpab.se. Vi har bilvårdsprodukter. Vi har det här stora maxipaketet. 18 produkter för 1399 kronor. Vi har allt möjligt på timpab.se. Så vill ni in och stötta mig och hjälpa mig framåt nu i rallykarriären så kan ni handla era julklappar på min hemsida. timpab.se. Ja, det var väl allt för den här videon. Tusen tack för detta året hörni. Ni är helt underbara och vi har verkligen tagit allt till nästa nivå. YouTube, rallykarriären. Nästa år tar vi det ett steg längre. Så tack för att ni tittat. Ge gärna videon en tumme upp. Det betyder jättemycket för mig. Och tryck på prenumerera-knappen och kommentera gärna någonting roligt. Och så önskar jag nu er en god jul och gott nytt år. Ha det bäst. Hej.